Två begrepp som jag hör mycket pratas om idag, det är exploratory design och growth marketing. Så Fredrik, vad är exploratory design? Egentligen kan man säga att det är ett effektivt förhållningssätt till just digital produktutveckling. Och growth marketing, hur skulle du definiera det? Men det handlar mycket om att titta på inte bara kundanskaffningsdelen utan titta på hela kundupplevelsen och se, jobba väldigt tätt tillsammans med sitt utvecklingsteam och se vad får man mest tillbaka någonstans i processen. Vi gillar ju också att dela med oss av lite bonuscontent. Så i det här webbinariet, Jonas, vad får man med sig? Så alla som anmäler sig kommer också få access till en avancerad rapport och dashboard i Google Data Studio som du kan använda för att göra mycket analyser på din marknadsföringsdata som input till er produktutveckling. Vi kommer också dela med oss av en grundläggande playbook som kommer egentligen från Google Ventures som heter Sprint. Det är också en del av Another States produktutvecklingsprocess.